Godmorgon internet! När vi pratar om AI och utveckling av AI så handlar det ganska ofta om att vi tar stöd i, i spelvärlden. Eh, Schack och Jeopardy och, och Go och hela vägen ner till de gamla Nintendo-spelen. Eh, när vi pratar robotik så är motsvarigheten, kan vi kanske säga, att skriva ihop Ikea-möbler. Som Jimmy Kimmel sa i monologen här i fredags, det, det är någonting fel när det är enklare att bygga en robot som skruvar ihop Ikea-möblerna än att faktiskt montera Ikea-möblerna själv. Och riktigt så är det kanske inte. Men det här är i alla fall, nu är det ett, ett, ett gäng i Singapore, en forskargrupp i, i Singapore, som har fått jättemycket uppmärksamhet runt hur deras två stycken robotar arbetar tillsammans för att skruva ihop stolen Stefan. Och det här är ju verkligen inget nytt, alltså med, med robotar som bygger Ikea-möbler. Vi hade den här ikea båt redan för fyra år sedan och och det finns massor med olika, om ni går in på YouTube och söker på Ikea Robot så kommer ni hitta massor med exempel på det här. Men det som är lite coolt med det de har gjort nu i Singapore, det är att det här är verkligen off the shelf robotarmar. Det är alltså väldigt enkla robotarmar, det är väldigt enkla sensorer. Det är till exempel bara en enda sån här single depth camera som det kallas. Så det är liksom ingen avancerad rörelsedetektering och så utan den jobbar med sensorer som, som känner var det här är någonstans. Ungefär som att, att du skulle bygga ihop Ikea-möbler med, med bindel ehm, Och så just det här att det är enkla kommersiella robotarmar som gör det här. Så att hela intelligensen ligger egentligen i, i mjukvaran. Och nu trycker man också på att de är inte helt autonoma de här men jag tror poängen är, jag ska lägga en länk i första kommentaren här. Jag tror poängen är att om man går in och tittar på detaljerna i, dem, i hur de här robotarna jobbar för att få ihop stolen Stefan, så förstår man vilken, vilket samspel det är mellan sensorerna och mjukvaran som ska få det här till att fungera. Och Jag tycker det är, det är fräckt, det är imponerande. Det tar ungefär 20 minuter för dem att få ihop stolen Stefan och det är väl kanske inte fullt så snabbt som det går för mig när jag har skruvat ihop ett par stycken. Men anyway, så här, det här är en rörelse som är på gång. Nästa steg här nu det är ju då naturligtvis att det inte är en människa som behöver programmera och tala om hur den här stolen ska skruvas ihop. Utan att den, att den faktiskt eh, läser instruktionen. Så att den, den, den liksom kan tolka instruktionen på hur den här stolen ska skruvas ihop och sen kan den göra det själv. Och en sån robot skulle vi ju kunna tänka oss ha hemma. Um, en eller två sådana som helt enkelt kan tolka instruktioner på enkelt sätt och sedan utföra någonting. Men, när den här tanken på riktigt börjar svindla lite grann för mig, det är när vi tänker på vad som händer i, i andra änden av den här kedjan. Alltså inledningsvis. Hur skapas och konstrueras den här stolen från början? Hur, hur mycket teknik är det, hur mycket robotik och teknik är det inblandat i den änden? Jag kan ta som ett exempel, jag hittade en, en video från Swedwood som är en, en underleverantör till Ikea, de bygger garderoben Pax. Eller ja, bygger ska man ju inte säga att de gör. De konstruerar garderoben Pax. Och hela den processen är egentligen helt automatiserad. Från det att du liksom kör in råvarorna i en, ena änden till det att det kommer ut färdiga, platta paket i andra änden. Och det finns då en video bland annat som visar hur 30 robotar står och packar de här garderoberna. 30 ABB-robotar. Och de kan då få ihop och, och packa 7,5 garderober per minut, 2,6 miljoner garderober per år, i en helt automatiserad och fjärrövervakad process. Och då blir det ju lite grann så här, man måste börja spinna tanken i att de robotarna bygger garderoberna och skapar de här platta paketen och vi sen vet hur mycket robotik och, och automatisering som är inblandad i den logistiska transporten av den möbeln till Ikea varuhuset och kanske till och med hem till dig. Och det sen dessutom med robotar som bygger ihop dem. Då börjar jag i alla fall jag se liksom en, en, en kedja framför mig där i princip allting i den fysiska världen är automatiserat. Jag tror ni är med på vad jag menar. Det här är, i alla fall, jag lägger en länk. Ni, ni måste gå in och titta på hur de här robotarna jobbar. För det här blir verkligen the devil in the details. Det är superhäftigt att se hur de arbetar. Um, det här var en sak idag, nummer 193 tror jag. Vi närmar oss 200. Producerat av mig Joakim Jordenberg med benäget bistånd ifrån vännerna på Bredband2, internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar, på ett bra sätt. Eh, och eh, textas och översätts av vännerna på Contentor, som jobbar med modern marknadsföring, redaktionella texter på internet och översättningar. Så de ser till, tillsammans med Bredband2, att fram emot lunch så är det här textat och översatt från svenska och engelska. Grymt. Och vi ses imorgon igen. då